Tja, Fredrik här från Let's Switch Movies. Nu är det riktigt länge sedan jag släppte en video på kanalen. Jag tänkte så här. Jag har beställt hem en liten låda med lite godsaker. Jag tänker öppna den för er. Vi kör en gammal traditionell unboxing. Den här lådan kommer från Titan Pro. Och de har en tävling just nu på Skitfiskeappen. Om du vill läsa mer om den tävlingen så rekommenderar jag dig starkt att gå in och läsa lite om reglerna och hur du själv kan delta i den. Jag tänker så här. Vi tar och öppnar upp. Ser vi vad den innehåller och vad jag framförallt har beställt. Den här tävlingen kommer pågå under hela året, så du har god tid på dig att anmäla dig till den. Under tävlingen kommer Titans Pro låta ut grejer till alla som deltar i tävlingen. Och jag har lyckats vinna en av utlottningarna, så de har slängt med lite godsaker i den här lådan. Det jag har beställt är 2 stycken Pro Tackle Slim Shad. En i färgen It's the Mad Thing och en i Shimmering Sander. De är 19 cm och passar utmärkt till det gäddfisket som jag brukar köra. Och till abborrefisket har jag beställt en Titan Pro Tackle Madbox som innehåller riktigt heta abborrejiggar. De här kommer gå hett i vattnet och jag tror absolut att det här kommer jag få fisk på. Så har du inte anmält dig än, gå in på Skitfiskeappen och gör det. Köp hem deras heta beten, delta i tävlingen och utmana dem i Titan Pro. Det kommer i alla fall jag göra. Jag hoppas vi ses där ute på sjön. Skitfiske på er allihopa. Let's fish!